I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Evige Gud, vi tackar dig för att din son blev människa och tog på sig förnedring och lidande ända till döden på korset. Hjälp oss att följa honom i tro och lydnad och låt oss med honom uppstå till evigt liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Läsning från profeten Sakaria. Gläd dig och jubla, dotter Sion. Se, jag kommer och tar min boning hos dig, säger Herren. Många folk ska den dagen sluta sig till Herren och bli mitt folk. Jag tar min boning hos dig. Då ska du inse att Herren Sebaot har sänt mig till dig. Herren ska ta Juda i besittning som sin del av den heliga marken. Än en gång utväljer han Jerusalem. Var stilla inför Herren allt levande. Han bryter upp från sin heliga boning. Texten från Sakaria berättar om en Gud som ger upp sin helighet och sitt avstånd från oss för att kunna ta sin boning mitt ibland oss. Den talar om glädje över Gud som närmar sig. Den talar om inbjudan att bli Guds folk. Texten från Sakaria är ju från Bibelns första del, från det vi kallar Gamla testamentet. Och texten läses i den judiska traditionen och har sin uttolkning och tydning där. När kyrkan så här i inledningen till Stilla veckan läser denna text så får den också bli en berättelse om hur Kristus tar sin boning ibland oss. Igår hälsade vi honom med palmkvistar när han red in i Jerusalem på väg till sin död på korset, men också på väg till uppståndelsen och den tomma graven. Gud tar sin boning ibland oss. Inte ens en gång hatet och döden är ett hinder för Gud att bo mitt ibland oss. Det som påbörjades i julens händelser, när Gud föddes in i världen som ett litet barn, fullbordas nu när Kristus som en vuxen människa tar på sig vår smärta, våra lidanden och bär dem upp på korset. Denna vecka kallas Stilla veckan eller Stora veckan. Här får vi, som profeten säger, öva oss in för att vara stilla inför Herren. Vi kan få öva våra sinnen för att känna igen Guds kärlek och förbereda oss för de tre heliga dagarna från skärtorsdag till påskdag. Med den sista måltiden, kampen i Getsemane, gripandet och döden, gravläggningen, och så får vi följa kvinnorna till graven i den tidiga morgonen och mötas av budskapet att kärleken har övervunnit döden. Låt oss be. Gud, vi tackar dig för profetens löfte om att du tar din boning bland oss. Vi tackar dig för att du kommer till oss i Jesus Kristus. Att du ger upp din helighet för att kunna vara oss nära. Och mitt ibland oss visa vad helighet är. Vi tackar dig för denna stilla vecka som ligger framför oss. Vi ber dig om koncentration och öppenhet för din kärlek. Om inlevelse i dramat. Hjälp oss att känna igen hur detta drama också utspelar sig i våra egna liv. Vi ber för din kyrka över hela världen, för alla som nu i olika traditioner och sammanhang
förbereder sig för att fira påsk. Vi ber för dem som möter lidande och förföljelse på grund av sin övertygelse. Vi ber för situationen i Ukraina. För de som mist någon, för de som tvingats att bryta upp från sitt hem och förlorat sina ägodelar och tillhörigheter. Kom med fred i världen, mellan grupper och stater, i våra nära relationer och i var och en av oss. Hjälp oss att hålla fast vid hoppet och löftet om kärlekens seger över död och hat. Gör denna vecka för oss till en vecka när vi får se dig allt klarare, älska dig allt djupare och komma dig allt närmare. Med våra syskon över hela världen ber vi den bön som din son har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont och föra er till det eviga livet.